HR betyder Human Resources, eller Hitta Rätt. När människor finner sina roller och trivs tillsammans ger det energi så att verksamheten kan utvecklas. I grund och botten handlar det alltid om att hitta rätt. Rätt arbetsgivare, rätt medarbetare, rätt strategi, rätt utbildning. Montico hjälper dig att hitta rätt så att verksamheten blir lönsammare, effektivare och roligare. Vi kallar det HR som framgångsfaktor, där du är.